Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Och så Örneflod, är nummer 17 igen. Oerhört duktig defensiv forward. Sjögren vinner bollen. En två mot etta, kan man en ja, tack. Där kommer Ja, så här såg det ut 2015 när Karlstad Innebandys herrar gick upp i SSL sist. Kommer det kanske en repris i år? Ett intressant kval väntar i alla fall för Karlstad IBF nu under våren. Vad säger du om säsongen så här långt? Ja, jättepositiv säsong. En eh, stor del, många nya unga killar som har kommit in med de här lite äldre grabbarna och blivit en härlig mix där. Framförallt tycker vi har höjt lägstanivån från förra året och blivit Väldigt hårt arbetande lag. Jag har ju sett en del matcher, där, där sitter det sitter ihop bättre nu på något sätt. Ja men det gör det och det, från första gubben till sista gubben så tycker jag gruppen och tillsammans med oss har väl kittat ihop ett bra och har en grym moral i laget liksom och, ja, det har bärt lite frukt tycker jag även framförallt det här med högre nivå. det märks i matcher när vi inte riktigt har varit där. Förra året torskade vi dem, nu vinner vi dem. Mm. Det tycker jag är stor skillnad. Simon den här, spelaren. har det varit stor skillnad för er med, med de nya tränarna till träningsången? Ja, men absolut. Jag tycker det har varit ett positivt lyft. De har fått upp gruppen väldigt bra. Vi jobbar som en enhet tillsammans. Det har faktiskt varit väldigt roliga år. Och ni ser ju fram emot ett kval, naturligtvis? Ja, så är det ju såklart. Man ser alltid fram emot ett kval. Och... Nej, det ska bli kul! Ja, vad känner du? Vad tycker ni? Hur står, hur står ni som lag? Som lag tycker jag vi står oss ganska bra. Vi ligger högt upp i tabellen av en anledning. Sen får vi inte glömma att vi är ett väldigt ungt lag. Det är det jag tycker är så kul i år, att de unga tar för sig. För får vi se hur långt det räcker i ett kval. Om vi siktar så klart att gå hela vägen. Andreas, det med. ni har släppt in lite nya killar också i laget. Mm, ja, verkligen. Och det är väl tillsammans med de här, med lite äldre då, fast inte gamla, så tar de med hand om dem. Och liksom Simon som har spelat tio år, Westlund degerut som tyvärr blir skadad. Det, är liksom, det betyder mycket för de här yngre att de vågar släppa loss och framförallt jaga de här också vi går förbi dem. Så håller de tävlingsgnistan igång på de här äldre herrarna. Och så de flesta av de yngre som spelar också något och ser fram emot också. Ja, men det är alla vill ju till den positionen och vara liksom ledande och, och hjälpa laget till segrar. Det är en härlig mix. Alla köper sin roll och det, då blir det framgång. Sponsormatch, fjärde matchen, lördag här. Ni möter Partille, vad tänker du? Ja, kul, det är väl skaplig revansch att utkräva eftersom vi förlorade borta dem med 8-7 efter vm upphållet Så det var en rätt av säsongens stora bottennapp för vår del, tycker jag. Mm, ja, sponsormatch, då, då kanske det blir lite mer folk och det blir lite mer tryck. Ja, såklart, det blir kul och vi hoppas vi bjuder publiken på en bra match. Som sagt, vi har ju revansch att utkräva och vi kommer gå för tre poäng som som är viktiga, som alla poänger. är. motståndare då? De är ganska tunga. De har lite rutinerade herrar men gör vi det vi ska så ska vi komma härifrån med tre poäng tänkte jag säga. Mm, sen ett kval här då, där, där i vilket fall som helst det är det ju viktigt att bli så högt upp i tabellen som möjligt mm. så man får så enkelt motstånd som möjligt. 19.e startar hela processen här, 19 mars. Mm. Ja, grymt roligt alltså, det, Resan vi hade förra året när vi fick gå, slå oss en riktig underdog och slå ut och sen en riktig häftig batalj mot Gävle. Så det hoppas vi har lärt oss lite av resan där och kan få ett bättre slutresultat på det hela. Så, men det känns otroligt kul. Är ni bättre nu, tror du? tycker du, än vad ni var för ett år sedan? Ja, jag tycker vi är bättre. Jag tycker vi är bättre. Vi är ett, äh, Återigen, högre Jag är tråkigt nu, men vi är bättre över tre 5 mm, SSL, alltså, det smakar bra? Ja, såklart. Det hade varit jättefint. Mm, jag tänker du runt det, här, då? Motstånd, du vet ju så många år vilka lag det kan handla om. Ja, jag tänker du kvalet då? Ja, nej, men det blir väl... Tippar rätt så tror jag att vi möter eventuellt Fagerhult, Höllviken eller Hovslätt kanske. Och alla de tre är ett bra lag. Det är viktigt att ta sig vidare från första steget och då eventuellt möta lag i norra som har lag som Nykvarn och Visby som har, även har pressen på sig att gå upp. Som har uttalat ganska hårt att de kommer gå upp, i alla fall Nykvarn. Så att vi kommer även in som andra och tycker jag, det här kvalet. Ja, det ska bli jättekul. Det är viktiga, nu då inför kvalet, vad ska ni tänka på? Ja, får vi ha skadefri trupp är ju superviktigt. Vi är en ganska tunn trupp. Sen är det att hålla igång den här tävlingsandan som vi har och aldrig ge upp. Liksom. För den, den har bärt frukt, jag. Sen har vi ju jättemycket skills och spetskompetens. Och det, alltså mål kommer vi alltid göra, men fokus på försvarsspel och spel utan boll, då, då tycker jag vi skördar bra framgångar i laget. Det gäller att vinna till och med på varje träning här. Ja, det är tydligt Och det vet ju i alla fall den här mannen, hur det funkar. Ja, nej, vi, vi tävlar nästan varje träning. Eh, han har en liten Excel-fil där vi får ett streck om vi vinner på träningar. Eh, och det är krig nästan varje träning och det är det som gör att vi kampar så mycket på träning och när vi kommer till match så är det nästan exakt samma sak som träning, eller, som träning för oss, match som träning. Ja, Mikael Bergkvist, klubbchef här. Hur har vintern vi varit för er? Jo, men det har varit bra tycker jag. Vart, eh, om vi ser till herrlaget var det väldigt positivt eh, med. Ja, vi är med i toppen. Vi ligger etta, två där och, och varit mycket folk på matcherna, så det är kul. Eh, ser jag till damerna, jag har varit lite mer jobbig i säsong, mycket skador. Tre, tre tjejer som har dragit korsband bland annat. Eh, så att det har varit lite en lite jobbig i säsong för deras del. Men ja, men så är det. Det är upp och ner. Som vanligt har ni väldigt mycket ungdomar också. Ja, men det har vi. Vi har 42 lag i serie i år och lite drygt 800 aktiva, då, så det är stort. Några, några grejer på gång. här. vi ska börja med det här häftet ja. som ni, ni kommer med varje år. Berätta ja. lite om det. Ja, men Det är ju vår största inkomstkälla. Då. Om man ser till vad, vad föreningen drar in pengar på så är ju det här det absolut bästa. Då. Och det är ju ett ja, ganska enkelt upplägg. Det är ett rabatt för dig som, som köper det och olika företag som är med affärer och, och gynnar och stöttar på det sättet. Mm. Och sen den fjärde matchen då, en lördag här, från mm. i ni Partille då och då, då kommer det på årets sponsormatch. Ja men precis, det är ju klassiker. Alla lag har väl de här sponsormatcherna och så även vi då. Så att, men den är, den, vi har kört den många år och den är ju viktig för föreningen även den då. Så att vi hoppas på, på fullt hus här och, och att många är med och bidrar då, naturligtvis. Kommer lite senare i år kanske än tidigare, men det, det, är, ju, det är ju för att vi börjar takta upp kvalet lite där. Ja, eller? men vi, vi satt och funderade på vilken match vi skulle ta och vi landade i Partille. Den sista hemmamatchen den kan ju vara otroligt betydelsefull för, för både oss och dem. Nu kanske inte blir så, då, men, men det vet vi inte när vi lägger plan i, innan jul. Där då, så att, men vi får hoppas att det blir bra ändå. Ja, det är ju mycket innebandy kvar. Damerna försöker hänga kvar om vi börjar med dem. Ja, absolut. Det är ju målsättningen som det har blivit, att hänga kvar. Men sen är det inte så jäkla långt upp till slutspel heller. Det, är ju, det, det finns ju en chans, även om den inte är stor. Då. så man hänger kvar är väl just nu målsättningen. går vi tillbaka igen, på herrarna här, och så det här kvalet här. Vad tänker du inför det? Nej ja, men det är väl... ganska säker på att det blir Fagerhult, då. Det gick ju bra förra året. Då fick vi Gävle och åkte ut i femte avgörande. Det är klart att vi, vi, vi vill gå hela vägen i år, men vi vet ju inte riktigt vad vi stöter på sen i, från norra då, om vi slår Fagerhult vill säga. Fagerhult är bra, men jag skulle tippa på Nykvarn då kanske. Och de har ju gjort en jättesatsning och, och, och gjort liksom, uttalat mål att de ska gå upp och, och sedan vinna SM-guld tror jag inom, inom tre år eller vad de har. Så det är klart att det är stora ord och vi får se om det kan leva upp till det. Där då. Det är de, de reella målsättningar därifrån. Då, men sen har ni ju plockat in mycket yngre killar i, i laget också. Mm. så det, det ser bra ut framöver. Ja men Det tycker jag. Vi har nog yngst lag i... Nu har jag inte exakt fakta på det, men jag skulle tro att vi har yngst lag i serien. Och Det är ju jäkligt kul. Och Sen bidrar de här äldre med, med, med rutin. Och, ja, vi har fått till en bra mix. liksom. Och de äldre tar verkligen hand om de yngre. och Under de speltid och under de framgång, så att det tror jag är stor del i att det har gått så bra. Mm. SSL då var det, det, det är ett steg, men mm. ni var ju väldigt nära varit nära något år nu. Ja, men vi åkte ju dit för två år sedan mot Djurgården i fjärde matchen och, och nu sist förra året mot Gävle då. så det är klart att vi är, vi är där och, och nosar och, och får vi se om det blir i år som vi, vi tar klivet eller om det blir nästa. Det, det vet man ju aldrig, men jag tycker vi har minst lika bra lag som förra året och då var det vi väldigt, väldigt nära. Vi leder ju trots allt med 4-1 i femte avgörande matchen och tappar den. Då, så att det var ju inga mil ifrån. Men det är stora och spännande matcher. Ja, men det, här är, det är det. Det är det vi vill ha. Så är det ju. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, och Elektra Lindblad